i den matchen när vi gick upp. Och vi visste att vi skulle, jag tror det var näst sista matchen, så vann vi den 6-0, så visste jag att vi skulle gå upp oavsett vad. Så efter den var det härliga känslor. Ni var ju bara nere och vände ett år. Vad minns du från Elitserien innan dess? Ja, det var jämnt i botten var det i alla fall. Vi brukar vara där nere, inte uppe och kämpa om trofén. Men det var ett sätt som skilde, kom ihåg, i sista och avgörande matchen. Det var jäkligt segt att inte gick vår väg. Men nu är vi uppe igen. Vårt lag, jag tror att vi har chans att stanna kvar i Elitserien faktiskt. Om alla i laget tränar lite och det är några lite äldre. Men sätter de igång och tränar lite så har vi nog stor chans att stanna kvar. Vem blir viktig i laget förutom du själv? Dubbelpositionen tror jag. Vi har 4 stycken spelare nu. Vi behöver ju 5 spelare för det är lite sen får man inte spela singel och dubbel. Så vi försöker hitta en 50 spelare som är nog ganska viktig för oss. Jag tänker nog spela singel tror jag. Tror jag behövs på den. Trots att det går så himla bra i dubbel. Ja, men jag kan ju tyvärr inte spela med Erik i dubbeln. Men jag har spelat bra i dubbeln i Elitserien också, men jag tror jag fokuserar på singeln. Hur mycket betyder Elitserien för dig skulle du säga? Det betyder väldigt mycket. Det är ju hur kul som helst att spela som ett lag. När man inte, om man inte gått på college så vet man inte riktigt hur det känns, men det är väldigt roligt att spela med laget och åka runt och spela och vara ett lag en hel vecka blir det ju nästan. Så det är väldigt roligt. Vad säger du om lagen ni har hamnat med i gruppen? Ja, det känns ju som att det finns några lag vi kan slå, i alla fall. Men det känns faktiskt ganska bra. Solna och Fairplay har ju jäkligt bra lag, vet jag. Så vet jag inte vilka Påvelund och vilka var Mälarhöjden. Jag vet inte exakt vilka de har spelarna. Så det blir kul att se. Hur går det för er, tror du? Jag tror vi håller oss kvar. Kanske skrälla med finalplats, vi får se. Vilka 2 lag möts i final och vem vinner? Växjö TS mot Uppsala TK. Och Växjö vinner, enkelt.